Dagom. Det är en annan klass igår. Det är vi som bor här. Ja, men klass behöver... Du kan få göra en frisyr på mitt hår. Det kan du få göra. Men vi kan sitta i soffan där. Så vi kan vara med och prata och så också. Mm. Men du kan få göra en frisyr om du vill. Vi kan leka födelsedagsfest. Ja, det är sant. Klass är ordförande. Ja, jag... Jag kan inte inom några Vi får se. Men håret kan du få fixa. Först. Får vi se sen. Vi får väl se. Har du långt hår? Mm. Men man måste ha längre än du. Kom. Eller du får hämta din hårborste. Har du ätit för mycket glass och godis? Är det gång så? Nej, det var mitt ben. Ja. Sluta nu. Jag ligger här ändå, vad är det som låter? Vad är det? Ja, just det. Gonzo har öppnat paket här. Kom, Hanna. Jag fick det här. Thanks. Hämta din bästa hårborste du har. Mm. Ni får nästan köpa någon sån här experimentdocka eller någonting sånt där.